If we send them away from health center level to hospitals, very often they are lost. Det som var helt avgörande för min bild av vad man skulle kunna göra, det var min upplevelse av alla de nyföddas död på förlossningen i Maputo. Vi hade alltså 50 000 förlossningar i Maputo. Sen jämförs med 100 000 förlossningar i hela Sverige. Så vi hade halva Sveriges förlossningar på ett ställe. Jag var chef för dem. Anemi, blodbrist, malaria, tuberkulos. Allt det här förodades väldigt mycket bland de här kvinnorna. På den stora förlossningsavdelningen där jag var chef, då kunde jag ibland ha 5-10 dödfödda barn per dag. Så det var en påträngande upplevelse. Och när jag kom på och successivt började förstå hur fattigdomens sjukdomar var grunden till alltihop. Och att jag började förstå att den höga dödligheten bland barn, det är det som gör att människor skaffar många barn. Ju äldre jag blir, desto viktigare har Rute blivit. Vi hyrde många år nere i Boge i Källers. Och vi hade en liten båt, en liten askeladd, en segelbåt. Och så att ska vi inte ta oss och lasta in bensindunkar och så ett tält. Så åkte vi, så kom vi så långt som till Lörjeholm som ligger här ute på Hällbylandet. Och då drog vi upp båten där och satt upp ett tält. Så hade vi hittat den där pricken in i Valleviken där borta. Det är Hagrev och det är mitt barndomsparadis när jag var där. Ska vi inte åka dit? Det gjorde det. Och så att Börje och Ulla Svensson, ett gammalt par där. Och så att Staffan, var roligt att säga det. Vi har inte sett det på 50 år. För min mamma var då från Hällby. Min morfar var kantor och folkskollärare i Hällby. Och min mamma är född i Hällby skola. Och vi hade ingenting på Gotland då. Vi ägde ingenting. Och jag tänkte att finns det ingen litet hus här som är till salu eller något till stuga? Och så. Jo, men Elsa och Kalle har gått bort. Deras gård är till salu uppe. Ja. Hoppa in i bilen så åker vi upp och tittar. Nu gjorde vi det. Så jag åkte upp och tittade. Är det här till salu? Så här, den här stallet med de här små bågfönster och det här gula huset. Det är till salu. Och de ska visst ut med någon annons. Så då blev Puttershaus bort på våren 1989. Så att säga, där började min ruteidentitet som vuxen. Det var att när vi landade på Hagrev bryggan i augusti 1988. Hade vi inte tagit den lilla trippen från Lörjeholm till Hagrev och mött Ulla Börje Svensson. Ja, nu sitter vi här, Staffan, i ditt födelsehus. Det var här som allting började en gång i tiden. Mm. 1943 så såg jag dagens ljus en trappa upp. Det var alltså en hemförlossning. Det var 50% av min generation det året råkade jag veta som föddes hemma i Sverige. Och det är ganska fascinerande att tänka sig att det har gått en sån förändring att det är extremt ovanligt med hemförlossning. Men då var det ju vanligt. Så där uppe började jag mitt liv. Och jag har ju tydliga minnen från den tiden, från de första åren efter jag fyllt 3 då. Min mormor dog i det här rummet. Jag har ett svagt minne av 1946. Och sen blev jag då, kom till plugget nere på Sankt Hansskolan. Och 1954 så började jag läroverket i realskolan. Och det var en fascinerande tid om jag jämför det tillbaka. Det är alltså över 50 år sedan nu då, vad som har hänt sedan dess. Jag kommer ihåg att man var med sig terminsavgiften i ett kuvert till läraren. Så man fick betala 50 kronor per termin. Och när man tänker tillbaka nu då vad det där var för någonting så förstår jag att det hindrade vissa av mina lekkamrater att gå i läroverket. Och så fortsatte jag i realskolan, var väldigt intresserad av idrott och höll på med mycket med det och hoppa höjd och var med i en del sådana här tävlingar och blev kanske bland de bättre på Gotland under åren då. Kom upp i gymnasiet och tog studenten 1962. Och under de där åren så var det ju väldigt mycket som hände i min själ och i mitt sinne.
jag gjorde ett uppbrott från... Jag var egentligen söndagsskollärare under mina realskoleår i Evangeliska Fosterlandsstiftelsen uppe på Bredgatan, och jag fick komma in en tydlig och tydlig konflikt med mitt samvete, för jag tyckte att det var som, vad som meddelades där i trosfrågor, det stämde inte alls med vad jag började förstå av världen genom att jag var väldigt naturvetenskapligt intresserad. Det där kom till en konflikt i gymnasiet, och jag skrev ett långt brev till den pastorn i församlingen där uppe där jag förklarade varför jag tyckte att det var omöjligt att fortsätta. Jag fick ett långt svar från honom, och sorgligt förstås för honom, men jag känner mig oerhört fri och lycklig efter det uppbrottet, och sen har jag förblivit lycklig i mitt avstånd till den religiösa sfären. Jag känner mig egentligen djupt religiös, så jag kan uppfatta en djup andakt om jag sitter i en Gotlandskyrka. Och det som fick mig att resa med alla klor så att säga i gymnasiet, det var det som i Bibeln kallas missionsbefallningen, gån ut. Och sedermera har jag ju, ska vi säga, cementerat det motståndet genom att jag rest i buddhistiska länder. Jag har arbetat i Bhutan på Himalaya sluttning och sett ett av världens mest religiösa länder utöva sin religion, buddhismen. Och jag kan inte för mitt förstånd förstå varför vi ska gå ut med något slags kristet evangelium och säga att ni tror på fel saker, ni ska bli kristna. Jag har kollegor, läkare som faktiskt gör det. Det är långt bortom mitt förstånd att begripa hur det där ska kunna försvaras när man har en människa framför sig som har sin djupa religiositet med en hög nivå av etisk standard som vi inte ens kommer i närheten av, och en oerhört djup tro. När vi ska försöka nysta upp och försöka komma åt den trosuppfattningen och uppenbara Jesus Kristus istället för den här tron. Jag tror innerst inne att det handlar om samma sak. Jag tror att vår religiositet i Bhutan, Nepal, Afrika, Sverige, de människor som liksom upplever en religiositet, vi tror, vi upplever samma sak. Det är min djupa övertygelse. Men vi kallar olika saker. Om vi inser att vi kallar olika saker, då får vi också sluta att försöka att värva proselyter för det som vi upplever som det enda sanna. Amen. Var det så pass avgörande, den här insikten för dig, att du valde bort Gotland ganska snabbt och gav dig av härifrån? Ja, det är klart att jag började läsa medicin 1962 efter studenten då. Det är klart att då är jag rent fysiskt, det är ju så att jag fortsatte mina studier på fastlandet. Men det var en lättnad också, en stor frihet att komma ifrån Gotland. För att här upplevde jag ju att det fanns väldigt lite av förståelse för, ska vi säga, ungdomar med uppbrott och behov att diskutera saker och ting i religiösa frågor. Det fanns ganska lite takhöjd. Jo, men det var en del människor, en del gymnasiekompisar som delade den här oron och delade den här känslan av frustration och vilja att bryta upp. Så att nog fanns det flera än jag som led av det här. Sätt och åkte till Sandyskolan 1972. Var med och grundade den faktiskt i en grupp som jobbade för värnplikt i Uland. Men det fick vi aldrig göra, men vi fick göra värnplikten uppe på Sandyskolan. Det jag också tillbringade ett år då, 72-73. Dessförinnan hade jag blivit färdig med min läkarutbildning och disputerat 1971. Och bevars blivit docent i Uppsala 72. Och sen var det Uland som gällde. Och sen åkte jag till Tanzania 73 och 74, två omgångar. Och plötsligt så var ju Röda Korset ute och ville ha läkare till Angola under kriget där 1975. Men det var ingen som kunde åka med 3 dagars varsel. Och min dåvarande fru sa, då ska du väl åka själv då eftersom ingen annan kan. Och det gjorde jag, så med 4 dagar senare så satt jag i Genève. Och sen var jag i Angola under kriget då. Och det var min värsta upplevelse hittills i mitt liv som läkare, det vi såg där i Angola, för det var väldigt illa.
Och det var ju bara 60 kilometer bakom fronten där sydafrikansk pansar drog fram över Angola och dödade allt som kom i dess väg. Och som tur var hade Angola då kubanska trupper som kom stört från Kuba och drev ut sydafrikanerna från Angola och räddade Angolas framtid. Så det var ödesdigert och viktigt för mig att uppleva det. Och det var nog det som styrde mitt liv väldigt mycket i arbetet sen. Jag blev överläkare i Eskilstuna 1977 och träffade Birgitta, min fru, där. Jag var chef där på operation och Staffan kom. Och sen så stod vi och opererade tillsammans och så vidare. Och sen så började vi att träffas så småningom. Född och uppväxt i Eskilstuna, 45. Och där bodde jag kvar ända till jag blev färdig sjuksköterska. Och sen så drog jag ut runt om i Sverige på olika håll. Jag är operationssköterska, arbetat också med anestesi. Ja, min mamma berättade att från det var 3 år så sa jag att jag skulle bli sjuksköterska. Men jag skulle inte bli sjuksköterska, jag skulle bli operationssköterska. Operationssjuksköterska hade jag väl sagt då, eller 4 kanske jag var. Och sen skulle jag, lite senare sen så skulle jag ut och arbeta i världen för jag skulle åka med Röda Korset. Han såg väl ut som en viking på den tiden, han hade långt hår hit och så alldeles tvärklipsar. Nej, men han var trevlig. Han har väldigt snälla ögon. Det var nog det. Efter ett tag så började vi prata om att vi skulle åka ut. Och sedan bestämde vi oss att åka till Mosambik. Och vi läste portugisiska och då var jag också gravid med Anna. Jag var i 3:e månaden när vi åkte ut. Och jag mådde väldigt dåligt innan så att jag läste portugisiska genom att min lärare satt på sidan om sängen. För jag kunde inte vara uppe. För jag mådde så illa. Så lärde jag mig portugisiska. Och det blev det ju inte Röda Korset. Det blev ju Afrikagrupperna. Staffan var ner 81 också. Så 81 började jag åka dit ner. Och då hade jag aldrig... Jag hade varit i Norge och jag hade varit i Danmark. Jag hade inte varit någon annanstans när jag åkte ner första gången 1981. Jag hade presentsnören och jag hade strössel. Och jag hade många så här, det plockade in överallt och gömde. Så det var rätt roligt när vi öppnade sen där nere var det vad som fanns med i våra lådor. Så att sen var vi 5 år totalt i Mosambik från 81 till 86. Och födde vår dotter Anna där 1983. Hon är 27 år nu. Och vi anställde vår hemhjälp Marta som nu är 78 år. Som jag träffade förra året. Jag arbetade nästan ända fram till förlossningen. Marta kom med Anna varje dag klockan 9:30 ungefär på ryggen upp till lasarettet. Och så kom de in på operationssalen och då hade man inte både operationssköterska och assistent till doktorn utan jag var båda delarna. Och så fick man kika lite över kanten också för narkosläkaren, han hade gått ut och rökt eller något sånt där. Så det var ju lite så här, man hade ögon överallt. Och så kom de in och sa att nu är de här men hon gråter inte. Och sen var det väl en kvart sen, nu gråter hon. Så gick jag ut i omklädningsrummet och så amma jag Anna. Och så gick de hem. Men vi var ju tillbaka ungefär en månad varje år tills jag fyllde 15. Så jag har ju varit i Mosambik varje år liksom, upp i mina tonår. Så att jag har ju gått på, det finns en svensk skola i Mosambik. Så att jag har ju gått på den skolan en månad per år kan man säga under hela min grundskoleperiod. Och hade fina år fast tuffa år i Mosambik. Det var krig där också. Sydafrika försökte ta Mosambik efter självständigheten 75 i det landet. Och vi var ganska många svenska läkare som jobbade i Mosambik under de åren. Totalt var vi mer än 100 läkare, barnmorskor, sköterskor, sjukgymnaster och så vidare som jobbar i Mosambik för Afrikagrupperna som jag var anställd av på volontärslön som var några tusen spänn i månaden. Och det var tuffa år men det var väldigt, väldigt rika år, väldigt tunga år kan man säga arbetsmässigt för vi hade ju en belastning som jag aldrig hade varit med om i mitt liv förut i Sverige som gynekolog. Så var jag chef för förlossningsavdelningen på universitetssjukhuset i Maputo och samtidigt vi kallade med svenska mått mödra hälsovårdsöverläkare från Maputo stad med 1,5 miljon invånare. Och vi hade 50 000 förlossningar per år i Maputo. Vilket kan jämföras med 100 000 förlossningar i hela Sverige. Så vi hade halva Sveriges förlossningar
på ett ställe och jag var chef för dem. Och det var inte svensk hälsa som rådde, utan det var afrikanska kvinnor som mycket dåliga hälsa, undernärda, anemi, blodbrist, malaria, tuberkulos. Allt det här frodades väldigt mycket bland de här kvinnorna. Så vi hade väldigt tung sjukvård under de där åren. Men ett fantastiskt sammanhållning och en väldigt fin känsla av att han byggde något meningsfullt. Och det bar ju naturligtvis väldigt långt. Och det har format mitt liv väldigt mycket. Så hade vi inte kommit till Mozambique, Birgitta och jag, för 81, så hade mitt liv sett väldigt annorlunda ut. Då hade jag suttit som kanske någon överläkare eller verksamhetschef på något svenskt centrallasarett. Och jobbat med det som är i och för sig väldigt viktigt också. Men mitt liv hade inte varit på samma sätt rikt eller ska vi säga färgrikt och erfarenhetsmässigt så givande som jag nu har fått förmånen att ha. Staffan insåg tidigt att mödrahälsovård och barnöverlevnad är viktiga faktorer för att hejda befolkningsökningen i världen, samtidigt som fattigdomen måste bekämpas. Det som var helt avgörande för min bild av vad man skulle kunna göra, det var min upplevelse av alla de nyföddas död på förlossningen i Maputo. Vi hade alltså 50 000 förlossningar i Maputo och vi hade på den stora förlossningsavdelningen där jag var chef, då kunde ibland ha 5-10 dödfödda barn per dag. Och som svensk gynekolog så upplever jag kanske en gång i kvartalet ett dödfött barn. Så det var ju en påträngande upplevelse att så många barn förlorades. Och de förlorade vi i våra händer. Så de barnen föddes döda även om vi hade hört fosterljud när de kom in till förlossningsavdelningen. Och då sa jag till mina barnmorskor, ni måste kunna göra mer för att bevaka att det här barnet som lever uppenbarligen i mammans mage när mamman kommer in, det har rätt att födas levande. Det hade vi som sagt motto. Så det där gjorde vi till ett system så att varje fredag morgon klockan 7 i Maputo så hade jag en konferens om veckans dödfödda barn. Och då gav jag uppdrag till de yngre läkarna att ta reda på alla de här fallen. Och när vi gjorde det så visade det sig att vi kunde göra mycket, mycket mer. Och när vi efter ett par år av arbete varje vecka på det här sättet, då kunde vi komma ner till extremt låga nivåer av barn som dog på förlossningen i våra händer, så att säga. Jag har skrivit en del om det här och vi har publicerat en del om den här metoden att arbeta. Så att vi kunde säga att när vi var som allra bäst av 1000 mammor som kom in till vår förlossningsavdelning med ett levande barn i magen i verkarbete, så kom 997 fick sitt levande barn. Så vi förlorade 3 per 1000. Och det är ett extremt gott resultat med väldigt enkla medel. Så när vi såg det där då sa vi att det här är ju fantastiskt att det går att göra på det här sättet. Bara med en enkelt förnuft. Och jag fick i uppdrag av svenska regeringen att åka runt i södra Afrika under, det var 1985 tror jag, och titta på motsvarande verksamheter i andra förlossningskliniker i södra Afrika. Jag var i Lesotho, jag var i Tanzania, jag var i Sydafrika och så vidare. Och en sak som upptog allas sinnen och oroade oss väldigt mycket på tidigt 60-tal, befolkningsexplosionen. Och när jag kom på och successivt började förstå hur fattigdomens sjukdomar var grunden till alltihop och att jag började förstå att den höga dödligheten bland barn, det är det som gör att människor skaffar många barn. Men de här sjukdomarna är egentligen inte tropiska sjukdomar, vilket jag insåg senare när jag började läsa på lite grann. Vi har haft malaria i Sverige, kallas för sumpfeber. Carl von Linné skrev sin doktorsavhandling om malaria i Sverige. Vi har haft kolera som dödat tiotusentals män och kvinnor när båtarna kom in till Göteborg och vi hade de här. Och vi har haft många andra sjukdomar i Sverige som vi nu kallar för tropiska. Men i själva verket så är det fattigdomens sjukdomar. Det kommer fattigdomen återigen in, va? Jag jobbade vidare och läste på en del och jag såg ju väldigt mycket tydligare vilken oerhörd politisk laddning barnbegränsningsproblemet har. Och vi har haft samma problem i Sverige när vi var fattiga. Vi hade 8, 9, 10 barn när vi var fattiga och det har afrikanska kvinnor i en del länder fortfarande. Jag brukar säga det, den upptäckning jag gjorde då har fått mig att prägla ett motto
Så jag brukar säga till mina studenter, vet ni vilket det viktigaste preventivmedlet är i världen idag? Och då börjar de gissa på p-piller och spiral och alla möjliga saker. Och säger, det viktigaste preventivmedlet idag i världen, det är barnöverlevnad. Om barnen överlever, då har alla historiska sammanhang, i alla befolkningar vi känner till, då har barnantalet gått ner. Och det har med amningen att göra. För när en kvinna ammar så kan hon inte bli gravid. Så att även barnen överlever och suger på bröstvårtan, då stimuleras kvinnokroppen till att inställa sin egen fertilitet, fruktsamhet. Och då blir inte så att säga, barnen kommer inte så tätt. Men om barnen dör, då blir kvinnan omgående fruktsam igen och så kommer nästa barn och så sen dör det barnet och kommer nästa barn och nästa barn. Och det där har jag ju sett nu under senare decennier som har format min verksamhet som förlossningsläkare, hur oerhört viktigt det är att barnen överlever. Från gymnasieårens besatthet av befolkningsexplosionen till insikten om det avgörande är ju för att fattigdomen hävs. Och då vet vi till exempel att skolgång hos unga flickor, har man sagt, är ett av de viktigaste preventivmedlen. För att få utbildning, kunskap, insikt, självständighet. Att välja sin egen väg. Då. Där någonstans börjar barnbegränsningen. För jorden kan inte klara av att varje kvinna har 7-8 barn som överlever. Det går inte. Då exploderar vi. Men det kommer inte att ske, och nu vet vi ganska säkert av modern forskning att vi kommer aldrig att ha mer än, vi kommer inte att bli mer än 9 miljarder på den här planeten. Och vi kan till och med börja minska om vi inte löser problemet med AIDS. När Staffan kom till det krigshärjade Mosambik inledde han ett banbrytande och livräddande arbete med stöd och utbildning för barnmorskor och sjuksköterskor. I brist på läkare och kirurger så utförde de arbete med operationer och kejsarsnitt när ingen annan utväg fanns. Och Staffans forskning visar att upp till 90% av såna här kirurgiska ingrepp på distriktssjukhusen nu utförs med hjälp av technicus de chirurgia, eller icke-läkare som vi kallar dem. Mosambik blev självständigt 1975 efter 500 års portugisiskt kolonialvälde. Det var väldigt många läkare som stack, med många utbildade, inte bara läkare som stack. Och det landet var väldigt fattigt på utbildat folk efter 75, 76, 77. Och vi kom dit 81. Mosambik hade bättre siffror när det gällde barnöverlevnad strax efter självständigheten än de svarta bantustans i Sydafrika. Och då blev det lite farligt där, för att i det rika Sydafrika så hade de svarta sämre än i det fattiga svarta Mosambik. Och då blev Mosambik, brukar jag säga, ett hot mot den mäktiga grannen i väst, Sydafrika. En framgångsrik, svart, radikal, socialistisk nation som visade framfötterna. De attackerade sjukhus, attackerade skolor, dödade nunnor och barnmorskor, läkare och sköterskor och dödade lärare, stoppade bussar, låste bussarna fulla med folk, hällde bensin på bussarna och tände eld på dem. I det där läget så gick det till slut inte att sända våra svårast sjuka mammor och andra offer och många krigsskador längs vägarna, för de blev beskjutna av de här Renamo-trupperna. Och det innebär att de fick låta bli att sända dem. Och de svårast sjuka mammorna som hade förlossningskomplikationer, de fick stanna kvar där ute på de här sjukhusen. Men efter ett tag så märkte vi att det kom in till Maputo, till vår avdelning, kvinnor som hade blivit kejsarsnittade, blivit opererade och fått ut levande barn. Och de kom från sjukhus där det absolut inte fanns någon läkare. Jag tänkte, hur kommer det sig att de kommer kejsarsnittade kvinnor från sjukhus där det inte finns läkare? Och då sa hälsovårdsministern, som var min student och också gynekolog, åk ut och titta efter. Och det gjorde vi. Och då fann vi då att ute på sjukhus så fanns det operationssköterskor, som min fru Birgitta, samma sort. Och andra som hade jobbat med läkarna som gjorde kirurgi, amputationer och bukoperationer, tagit ut granatskärvor, allt det där gjorde man med läkare. Men så plötsligt var läkaren borta och hade dödats. Då visade sig att då gjorde man det själva.
det fanns ingen annan lösning. Antingen man väntade en kvinna som har legat i 2 dygn i ett förlossningsarbete och väntade 3 dygn. Imorgon kommer hon vara död om vi inte gör någonting. Och de visste ju tekniskt hur man gjorde. Va? Så då sövde då narkossköterskan som fanns på sjukhuset. Och operationssköterskan tog kniven med darrande händer och gjorde sitt första kejsarsnitt. Och tog ut ett barn och kunde sy ihop så allt var bra. Hon visste ju precis vad man skulle göra, men hon var inte läkare så hon hade ju inte rätt att göra det. Och det här gjorde att den successivt blev de liksom modigare och modigare och kriget fortsatte ju. Och då sa vår hälsovårdsminister Pascual Mukumbi, läkaren, att ta in de bästa till Maputo så gör vi dem. Då legitimerar vi dem. Vi har sett en viss skola i Maputo under er ledning. Då skapar vi en 3-årig utbildning till den här tekniko de cirurgia som alltså är, ska vi säga, kirurgiskt vidareutbildade sköterskor. Och vi skapar en utbildning på 3 år. Där de fick intensivt så att säga, börja läsa vad är egentligen kirurgi och vad är förlossningsoperationer, vad är gynekologi och så vidare. Och efter de här 3 åren så examinerade vi dem och så fick de åka ut. Och det har hållit på nu sedan 1984. Och jag var med och skapade så att säga, den förlossningsdelen av det här, gynekologiska delen av det. Allt vi har är stunden nu i livet nära himmelen. Här börjar de här människorna som kommer till stallet på Puttershaus, de har aldrig, för första är inte läkare, en del är läkare men de är liksom lärare till de här. Men de som inte är läkare, de har aldrig varit utanför sitt eget land. De har ingen aning om att det finns så att säga, andra länder i närheten av dem själva, att det är också icke-läkare jobbar på samma sätt som de själva. Så på stallet i Puttershaus så får de för första gången i sitt liv mötas i ett rum med tanzaniska, mosambikanska, kenianska, zambiska, etiopiska icke-läkare som aldrig har en aning om att de kollegorna på andra länder fanns. Va? Och det är lite märkligt. Och då har vi fått en del massmedial uppmärksamhet kring det här märkliga universitetet i Rute som Gotlands Allehanda döpte oss till för en del år sedan. Det var inte vi som har hittat på det, men jag tyckte att det var lite fyndigt. Så när de skrev i rubriken universitetet i Rute och så med bilder och text, jag tänkte att om jag är ett universitetet i Rute, då tänkte jag att då gör jag en skylt. Så då har vi det ute på stallets. Vi har aldrig haft en enda svensk skattekrona som har bidragit till den här kursen, konstigt nog. Det är inte så att SIDA är ovilliga att finansiera, men de har liksom lagt ut sina biståndspengar på ambassaderna och så vidare. Så att vi har inte fått det. Däremot har vi fått från Norge där jag då jobbade i 4 år på 90-talet. Och vi har också nu sedan jag en del år tillbaka från ett amerikansk stiftelse pengar för den här kursen. Så att, plus att vi har sponsorer då som betalar resorna för de här deltagarna. Och vi kommer 2011 att ha en ny sån här stiftelsebevillning. Så vi kommer att kunna ha den här kursen i slutet av augusti 2011. Så det har jag inte börjat planera, men jag är glad att vi vet det. You can just put it there. And now remember, this woman is moribund. Mm. Almost in shock, and she has very low intra-aortic pressure. She has very low intra-aortic pressure, maybe 70. So it's very easy to compress this aorta, and it's very, very easy, since she is moribund. And now I will be very, very slowly down here. What's my aim? My aim is to complete the abdominal aorta. Could we have a little bit of this? What do you think about it and what do you have learned so far? And why? And so, what do you think about Rute? Okay. And Stefan? And Stefan. Birgitta. Stefan is wonderful. Yes. Birgitta is our mom, and Stefan is our father in Roots. Yes. And what have you learned so far here in Rute? I've learned so many things. I've learned the management of eclampsia. Margaret säger att hon har lärt sig mycket om aborter och kirurgiska verktyg, och hon känner att nu kan hon hjälpa till med att lösa en del problem. Because that's also a problem in my country. The issues of maternal mortality are not problems.
Donald säger att det är större brist på läkare och barnmorskor i deras hemland än till exempel i Mozambik, och mödradödligheten är större. Han säger också att han har lärt sig att graviditet inte är en sjukdom och att kvinnor och barn inte behöver dö under en förlossning. Pregnancy is not a pathological condition, it's a physiological change, and women need not die from pregnancy. Like me, the place we work, we are going to be a team. We'll make sure that the videos when we go back. Och Margaret säger att de måste arbeta mycket mer tillsammans för att kunna rädda liv. Att de måste arbeta i team och att de måste informera och påverka myndigheterna mycket mer när de kommer hem igen. We are trained but we are not allowed to perform. So we really want to see with the support of even Staffan and other partners like UNFPA who supported us. We have a consultant, we have to inform him again. Om Staffans betydelse säger de att han kommer alltid att vara runt omkring dem. Och både Staffan och Birgitta har öppnat nya möjligheter för dem. Ruth. Gotland actually for me. Staffan and Birgitta. They have made my day. They are so friendly people. We have gone round to see the historical sites of Gotland. Om Gotland säger de att de uppskattar naturen och alla historiska platser och att alla har varit vänliga mot dem. Vädret då? Ja, det är vackert, men oförutsägbart. Det är så härligt att vara med på de här kurserna också. De är så glada och positiva och det är så härligt med... Elinor pratar engelska och jag också och Gunvor gör det inte. Men ändå, Gunvor gör sig förstådd och det är så härligt. De älskar henne. Jag lagar all mat tillsammans med Gunvor Bogren som hjälper till. Och det är en jättestor hjälp. Annars gick det inte. Och sen har vi Elinor och det är barnbarnet till Gunvor. Och hon började väl när hon var 17-18 år tror jag hon började och städa där. Och sen har hon avancerat mer och mer och hon tar över mer och mer och säger det här fixar jag så kan ni vila för ni är så gamla nu, säger hon. Och då gör vi det. När vi kom hit när jag var liten då så... träffade jag Gunvor Bogrens barnbarn Elinor. Elinor Bogren, hon är född dagen innan mig. Och vi blev kompisar nere på Vallaänge. Och sen har vi liksom varit bästa vänner sedan dess i princip. Det faktum att jag kom hit och lärde känna henne och vi var lika gamla gjorde ganska mycket för min relation till Rute kanske. För annars är det ganska många, för då var vi ju sommargotlänningar på ett sätt. Jag var ju här mest nere på somrarna och så länge jag kan komma ihåg så är det ju Gotland. Så det spelar ingen roll om man har liksom bott i Norge eller i Uppsala eller när jag bodde i Paris var det liksom Gotland är det som har varit konstant. Det har varit klart och tydligt att vi kommer i alla fall alltid ha någonting här. Sen när jag kom upp i tonåren och man cyklade runt nere liksom i samhället så här, på midsommarafton och råkade cykla in i Filip och Martin Bengtsson och Erik Karlsson och de här Andreas Cedersten och blev dödskära i allihopa. Att det finns ju andra barn som är i vår ålder. Som inte riktigt blev kompis på det sättet med ruteborna, alltså barnen. Och det gjorde ju jättemycket för jag kom in här och liksom har umgåtts väldigt mycket med dem. Och grillat på Hursken och man åkte till Försundskolan. Vi har haft väldigt roligt ihop med många av de rutekidsen som fanns här då. Han ger sig ju inte. Det här arbetet som jag gör i Tanzania, det går ut på att minska mödradödligheten och dödligheten bland nyfödda. Och det är någonting som är ett väldigt stort problem i de flesta afrikanska länder. Det speciella med vårt projekt det är att vi försöker att decentralisera den här livräddande vården till långt ut på landsbygden, bortanför alla sjukhus, på små hälsocentraler där det inte finns någon möjlighet att göra kirurgi, till exempel kejsarsnitt. Där har vi byggt operationssalar som då ska vara så rena så att de tillåter kirurgi och bukoperationer och större ingrepp. Och det är inte så lätt att få det att fungera när det är brist på vatten och brist på energi och brist på el och allt detta.
Men det har vi gjort och nu står 15 stycken sån här enheter färdiga i Tanzania. Det andra är att vi delegerar ansvaret från läkarhänder till sådana som då är icke-utbildade läkare. De som på svenska kallas för icke-läkare. De är egentligen, ska vi säga, sjuksköterskekompetenta personer som då får en speciell utbildning i hur man hanterar till exempel kejsarsnitt. Och så har vi då barnmorskor som ger narkos eller ger sån här ryggbedövning. Så att vi har två stycken nyckelpersoner på varje byggd operationssal. En som gör kejsarsnittet och en som ger bedövningen eller narkosen. Och det här sker alltså långt bortanför sjukhusen. Den stora vinsten med det här är att man är helt oberoende av läkare. Man är helt oberoende av sjukhus. Man behöver inte transporter längs långa och farliga vägar. Det värsta stället vi har, det är ett liten ort som ligger precis på stranden till Tanganyika sjön. Och Tanganyika sjön är en jättestor sjö som ligger väster om Tanzania, som delar på gränsen kan man säga mellan Kongo i väster, för detta Zaire, och Tanzania i öster. Och den här stora sjön, den har fiskarbyar längs med stränderna. På ett av de ställena så har vi byggt en sån operationssal som heter Buhingo. Den ligger alltså 10 timmars båtfärd söder om sjukhuset som är närmast i Kigoma. Och ska bli en kvinna väldigt sjuk efter en förlossning på den här lilla hälsocentralen där det då inte fanns kejsarsnittsmöjlighet, då får hon åka båt, ofta på ett stormigt och väldigt svårt hav, Tanganyika sjön, till Kigoma. Det kan ta 10 timmar på en svår strapatsrik båtfärd. Nu kan vi alltså med en byggd operationssal och med 2 stycken kompetenta personer som kan utföra de här livräddande behandlingarna, kan vi lösa problemet på ort och ställe. Och vi hoppas då att man inte behöver de här långa båttransporterna, och vi har gott hopp om att det ska fungera. Så det är det speciella med det här stället. Vi kom dit i helikopter, och från Kigoma där vi lyfte med helikoptern så tog det alltså nästan en timme att flyga ner till Buhingo som ligger söder om Kigoma. Och vi landade där utanför den lilla sjukstugan. Vi blev visade den här operationssalen i funktion, och vi håller just nu på att utbilda 2 stycken ytterligare personer som ska arbeta där från och med i maj i år. Och de kommer då vara gediget utbildade. Men ingen av dem är läkare, men de gör det här ingreppen väldigt, väldigt bra. Det har vi sett på andra håll. För mitt arbete innebär att jag får resa väldigt mycket och titta till de här operationssalarna och kontrollera verksamheten. Framförallt kvaliteten, att man inte spårar ur och gör dålig vård. Men Staffan, om det nu är så här att den här tekniken och de här utbildningsmetoderna är så väldigt framgångsrika, varför är det inte fler än du och några till som håller på med det? Läkaryrket är väldigt prestigefyllt och kringgärdat av alla möjliga prestigefaktorer. Nödvändigheten som vi såg det, och som den klarsynte hälsovårdsministern såg det, det var ju det att här måste göras någonting. Här dör människor onödan. Här finns det kompetent folk som gör jobbet, fast på ett sätt som inte är auktoriserat. Motståndet var ju också inte bara prestigemässigt utan även fackligt. Därför att de här människorna trängde ju sig in och visade att man kunde göra läkarjobb, kirurgiskt avancerat jobb, på en nivå av utbildning som var mycket lägre än läkarna. Därför det finns ingen chans att gynekologerna i världen sätter sig ute på landsbygden under väldigt dåliga förhållanden och gör den insats som måste till för att de här mammorna som ofta bor på landsbygden ska klara livhanken under graviditet och förlossning. Den största fackliga organisationen i världen för gynekologer, den som kallas för FIGO, den internationella gynekologfederationen, uttalade i oktober 2009 i Kapstaden vid sin stora världskongress ett stort stöd för den tanken som vi har hållit på med. Och det var ju den största seger vi har vunnit i Mosambik, att den största fackliga organisationen i världen av gynekologer säger att vi klarar inte mödradödlighetens problem. Vi måste gå hand i hand med icke-läkarna. Och i samma kongress så fick jag ett stort pris, som jag är väldigt glad för, världens främsta pris till en gynekolog faktiskt. En special award, distinguished award.
Och det var roligt för mig personligen, men det var framförallt roligt därför jag fick det där, för att vi hade jobbat med de här icke-läkarna i världen, och det tyckte då den gynekologfackförbundet, den största i världen, var så viktigt, så jag fick det här priset. Och det fick då en, jag skulle säga, en prestigetyngd åt vårt arbete med icke-läkare, så då kunde inte längre de motsträviga kollegorna i Västafrika säga att det här är dålig standard. I november 2010 tilldelade Staffan det prestigefyllda Hedenius-priset. I motiveringen sägs det att professor Staffan Bergström arbetar i sann upplysningsanda med medicinsk sakkunskap och humanistisk patos för att rädda tusentals kvinnors liv. Och för sin kamp mot mödradödligheten i Afrika fick Staffan samma år RFSU:s pris på 25 000 kronor. Staffans insatser har också uppmärksammats av tidningar, radio och tv. Här får han frågan om världssamfundet kommer att nå sitt mål att halvera mödradödligheten till år 2015. Jag tror inte alls det. Jag tror inte alls att vi kommer att se ett millenniemålsuppfyllande till år 2015. Men det stora intressanta är ju, vad ska vi lova 2016? Nu har vi lovat 2000 att vi skulle minska mödradödligheten med 50%. Och när år 2000 kom så var skammen där, och vi hade inte alls lyckats reducera mödradödligheten. Men om det finns allvar bakom millenniemåls, kan vi säga, andan, då måste vi sätta upp ett mycket tydligare uppnåbart mål med full finansiering 2016. I tv-programmet Nurses on the Frontline gjorde den berömda sångerskan Annie Lennox ett reportage om Staffans insatser i Mozambique. It is the nurses and midwives who are often at the sharp end. For 50 years to come, for the vast majority of these people in this country, there will be no such option as to have a surgeon operating upon them. Även tv-producenten Brenda Davis har gjort ett liknande program om Staffan i Tanzania. And we are decentralizing life-saving skills, so we can handle life hugely important complications at the health center level. We have no doctors almost at the health center level in Africa. Therefore, in some countries like Tanzania, delegated surgical skills from doctors who are non-existent at health center levels to assistant medical officers, and they are trained on in hands-on training to cope with threatening cases. If we send them away from health center level to hospitals, very often they are lost because of the transport delay. Jag tänkte helt enkelt ta er med allesammans till det som har varit min livsuppgift rätt många årtionden, nämligen att ta hand om kvinnor som dör i samband med illegala aborter. Alltså, det är en stor dödlighet som vi till all lycka i det här landet har sluppit ifrån sedan rätt många decennier. Men i många andra länder är det en förfärande, förskräcklig, vidrig tragedi. Det är faktiskt så att omkring 60 000 kvinnor, det vill säga Gotlands befolkning, dör varje år i samband med osäker illegal abort. Så varje dag så dör det alltså 200 kvinnor i den här vidriga döden. Och då kan man säga att abortdödsfallen då, 60 000 ungefär per år, är man-made, det vill säga orsakade av människorna. Människor på samma sätt som ett krig är man-made. Det vill säga att det är en katastrof, någonting som pågår med dödsoffer. Jag brukar fråga mina studenter när jag föreläser, hur skulle världen reagera om vi hade ett krig någonstans där det dödades varje dag 200 människor hela tiden? Om ni kan försöka begreppa det här talet, att i världen utförs varje år 50 miljoner aborter, varav cirka 20 miljoner osäkra illegala aborter. 50 miljoner aborter som alltså avbryten av graviditet. Vi talar inte om missfall, utan vi talar. Det blir ljusare igen. Det blir ljusare igen. Men det kommer en tid och det blir mörkt för ett tag. Men det blir ljusare igen. För det är meningen att du ska vara kärlek. Det finns inget annat sätt
är kärlek som är svaret på de frågor som du har. I ditt hjärta kan du finna dina svar. För det blir ljusare igen. Det blir ljusare igen. Men det kommer en tid och det blir mörkt för ett tag. Men det blir ljusare igen. Jag är lycklig därför att jag har kunnat vara frisk och kunnat göra det jag har gjort. Och det känns tillfredsställande, det är ingen tvekan om det. Och alternativa livsformer har jag ju också tänkt på, hur det kommer sig att jag steg av ett antal gånger under mitt liv. Jag skulle kunna ha varit gynekolog i Sörmland eller på Gotland och suttit och jobbat med bara svenska problem. Och det är inget fel i det, men jag har några gånger under mitt liv klivit av vägen så att säga och gjort något annat som inte kanske var så vanligt. Och som jag brukar säga till studenter och andra som kommer i min väg så att säga, det var inte rädda för att göra något annat än du konventionellt förväntas göra. Därför att det är en sån rikedom i det. Om man tittar tillbaka så hade vi inte åkt till Mosambik på 80-talet så hade inte jag suttit här och pratat om det här nu. Och hade jag inte åkt till Norge och blivit professor i 4 år och inte kunnat kvalificera mig till att komma till Karolinska 96 så hade jag inte heller suttit här nu, tror jag. Och sen har det ena har liksom givit det andra. Och jag har ju fått en väldigt rikt liv, tycker jag, när man tittar i backspegeln på vad jag har kunnat uppleva. Och det känns väldigt bra och riktigt och naturligt och glädjefyllt att vara kvar tillbaka på Gotland som jag på något sätt lämnade då med studenten 1962. Det jag har fått varit med om under en mans ålder känns väldigt fint. Det känns väldigt bra. For time.